Finaldags alltså i detta 45:e svenska mästerskap i bordtennis. Fakta i målet är att i herrsingelfinalen ikväll möts Kjell Johansson. Alcer vann sin semifinal över Bo Persson med 3 raka set, medan Kjell Johansson slog ministellan Bengtsson med 3 set mot 1. Vi ska återkomma till finalen, men först ett bild- och ljudsvep över våra VM-aktuella bordtennisspelare. Ja, Hans Alcer, det här var alltså din sista stora tävling här hemma. Sen blir det alltså Västtyskland så småningom. Vad tror du att du kan tillföra västtysk bordtennis? Jag tror att jag kan lära dem att träna rationellt. Det har de inte gjort tidigare. Och det blir väl min stora uppgift där. Det betyder att ett mycket starkt inslag i det svenska landslaget nu försvinner, i varje fall på 2 år. Hans Alcer, vad finns bakom dig? Ja, det finns... vid sidan av mig redan Stellan Bengtsson, Kjell Johansson, Bosse Persson som gått klara sig utan mig skulle jag tro. Sen finns det ju juniorer som Wikström, Anders Johansson som är på väg att slå igenom. Det visar de engelska mästerskapen nu då de spelade väldigt bra